Kostis Dardin, välkommen hit. Välkommen. Du ska ju inte gå riktigt än. Nej, det ska jag inte. Du ska ju hjälpa oss att samla in pengar till världens barn. Vad är det du ska göra? Jag ska gå och så ska jag kunna prata med folk som ringer in. Just det. Ja. Och vad kan man prata med dig om? Allt möjligt. Vad som helst. Matlagning? Ja, varför inte? Och vad är det man har möjlighet att vinna om man ringer till dig? Ni kommer kunna vinna biljetter och backstagepass till en av mina konserter. Wow. Ja. Vill du säga någonting till tittarna? Ja, visst, ring in och rösta. Eller ring om ni vill prata om något eller så. Det tycker jag är jätteviktigt. Så ring in för fattiga barn. Gör som Darin säger och hans nummer är 099.